Så det är väl speciellt att det första vi gör i Sverige är liksom Globen. Men det kan ju bli en katastrof. Ja. Men det är... Det är ordentligt kul. Sån är livet. Så här såg det ut på Ylvis show i Oslo. Och nu kommer showen alltså till Sverige. Ylvis har faktiskt jobbat med humor och varit kända i Norge i 15 år. Men det var först när de släppte den här låten, för snart 2 år sedan, som de blev kända i andra länder. What does the fuck say? Alltså, det där är roligt. Jag älskar. Det är jätteroligt. Ja. Det är en väldigt vanlig ting att artister på en måte, det som de är mest känt för är något som de kanske inte är så förnöjda med. Men jag måste säga att när vi laget The Fox så syns jag det var helt fantastiskt. Bröderna Ylvis Åker är, tro det eller ej, riktigt bra på svenska. Och det beror konstigt nog på att de bott i 2 afrikanska länder, Mozambik och Angola, när de var små. Vi var 4,5 år tillsammans. Då gick vi på svenska skolan. Ja. Men en rektor från Lund. Men vi hade en far som jobbat med för att hjälpa Afrika med elektricitet och sånt, så det var ju spännande. Men för oss som barn så var det ju bara ett äventyr, massa fint väder. Många svenskar. Massa svenskar. Pingpong. Pingis. Och ända sedan de var barn har de tyckt om och hållit på med skämt. Nu är det de jobbar med. Göra sketcher och göra musik. Men vad skrattar de själva åt för skämt då? Det är en liten pose. Ser ut som en tepose. Och så inne i där så är det någon kemi. Så man klammer på den så knackar man ett eller annat. Och då börjar den att blåsa sig upp. Och då blir det så här, wow! Som en hånggranat. Och så plötsligt så sparkar den. Och då luktar det alltså så. Det luktar så dåligt. 15 år i businessen. Det eneste som får til en fartbomb.